Det Är det aldrig någon här? Ja. Jag vill inte bo i fängelset. Men, men om jag sover här också? Vanilj. Ha? Någon sorts bärhallon? Ha? Hjortron! du? Vanilj och hjortron. Otroligt! Det här är mina kakburkar. I omvänd ordning, kvälls och nattkakburken. Middagskakburken. Och så morgonkakburken. Ha? Vanilj och hjortron. <laughs> Vilket luktsinne. Mm.